Tack alla ni som blev världsföräldrar på Humorgalan för varenda unge. Nu har ni fått hem det här blåa kuvertet. Och vad ni än gör, skicka in det så snabbt som möjligt till UNICEF så kommer vi hjälpa de här barnen och många, många fler runt om i hela världen. Vi kämpar för varenda unge. Var med du också.